Tjeckien i sina blåa dräkter mot Finland i vitt alltså. Vi får väl se om de här ändringarna som förbundskaptenen i Finland har gjort får något bra resultat. Om koll på klockan, Vartiainen, och skickar iväg den där när vi har slut de första 20 i ABB Arena. 0-0. Finland lyckades inte alls i det första numerära överläget i den här matchen. Pelto Kangas från om satt här nere med Pelto! Snyggt spelat! Pelto Kangas hittar den här genomskäraren till Merikanto som blir mycket, mycket glad. Fin passning som skär rakt igenom boxen. Ja, den här gången så får man ju till ett mycket distinkt avslut. Bra spelat Finland, Merikanto. Merikanto, titta här, Merikanto! Ja, hon får så mycket yta helt plötsligt, Merikanto. Hon får nät till vardags. Kolla här. Så går båda på. Det blir helt fel i sorteringen. Och nu fick man ju mycket tid på sig. Bronset är i Finland just nu. Krišová. Krišová! Kommer loss och vilket spel! Krišová! Titta här. Här tappar finskorna bollen. Så kommer den här dragningen och inspelet. Och här öppen målbur igen. Ja, vilken kalldusch för det finska laget. Hur kan man undvika att ta in en Kolinskova som har varit... Ja, då schabblar hon igen, Sindelova! Titta. Får vi ändå säga det, stora stjärna. Samtliga mål har Merikanto gjort. Åtta sekunder kvar. Bronset är i Finland. Och stor matchhjälte såklart Merikanto. Vad säger de om Finlands insats? Och bronsmedaljen som de tar i det här VM:et, även om Motkova är här framme och testar den sista gång, så är slutsignalen där. Och brons till... Vårt östra grannland. Ja, jag ska ändå gratulera Finland för att de gjorde sin plikt och inte åkte på en historisk förlust här och hamnade utanför pallplats.